Kin chau ki vi hangi ayeu, ki kwa ken tam lin va huyan bi. Toi lang quậy, dan juang kwa ki vi. Một tầng quậy, cái chú yên, bên hông truyen, thông cọc xóa. Hông lệ hôi, vang vong, van hông niệm tin, huyen, hoak janjin hin, nên van hoan han loại. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng hầu, hay một tâm man biên bào, trum một ngai jak biet. Ngaiวันดินทางทันลิวบันโกเบียดรังตรงดงใจเมียนเวียนกว่าถอยเกียนคนหงควานคักมาบุกมันกันกัจกิวาตะกิวยกวางกวยทรงวัตะกิวยวัวหินตรเนนมองมันหนเบากิวเห็ดหอมในจินละมุตรงหังไงหนูเวไงเวนติวันตั้งเทสตรงลิสดวงโคดคงไฟละมุตไงเลลอนจวกจานดาวจุจอยลุยเทรนกัดตุลิชดันหงkhi rồi châu vào đồng chạy qua lịch. Chúng ta thấy rằng nó rồi vào hùng cái quay cùng quả thắng tam hoặc chào thắng chỉ nam lịch. Một thời Jim chuyên gạo trái in kia trong văn hóa Việt Nam. Đây là lúc mua thu giang đang khép lại. Huống cho chôn hưng lan giêu, xe lan giàu jong. Cùng là thời Jim mà năng luong, chát trôi chuyên, min man mê. Ngồi xóa tin rằng, hằng ngày giàu thôi này ăn chuan hùng rong. Jong tam linh giặc biệt. Joy hoi kon ang guay fai song cham lay. Chem nang hem ba. Han, Xu, tat kan trong je kong. Lam sao tron su kan bang kwa vu tru. Trong boy, kan, tam lin Việt Nam. Ngai, nay mang một in nang hia. Sao sak lien, quan jen tin nang guang to. Kung to tien. Một mak ang guang kong bao. Gio kan trong joy song tin tan kwa mo ang guay kon jat Việt. Gia jin la te bao. Va tu tien la koi re. Lang guang koi qua mỗi su song và mãi mặn. Và ôn hung gai chuyen gèo này. Việc tập nên huang tuang hậu. Xua xoắn mắm cùng tố mà thông ghi là bịp. Hiên qua long hiu tao mà con lắc cách. Dây con khâu kết nuôi vôi nâng lên. Hồn chân khoát khâu mong sụp pu hổ. Khổ sak khoi. Bin amba. Tailok, rohnya yang tidak tenteram, kembali ke dunia dengan wajah yang sangat cantik dan memikat, namun menyembunyikan sisi yang mengerikan. Bayangkan seorang wanita jelita yang berjalan sendirian di malam hari. Rambut panjangnya mengurai hingga ke pinggang. Pakaian putihnya melambai-lambai, lembut, ditiup angin malam. Dia mungkin memanggil nama Anda. Suaranya lunak dan merdu, seperti melodi yang memukau. Namun, jika Anda terpedaya, dan jika dia menunjukkan taringnya yang tajam, atau mengalirkan darah yang busuk dari tubuhnya, saat itu jugalah Anda menyadari bahwa Anda berhadapan dengan sesuatu yang bukan dari dunia ini. Kononnya, Pontianak akan mencari lelaki untuk membalas dendam, mengoyakkan perut mereka dengan kuku panjangnya yang tajam, dan memakan organ dalaman mereka, terutamanya hati. Untuk menenangkan Pontianak, masyarakat dahulu kala percaya bahwa mereka perlu menanam paku di belakang tengkuknya yang akan mengubahnya menjadi seorang wanita biasa, sehingga paku itu dicabut. Kisah Pontianak ini bukan sahaja cerita seram, tetapi ia mengandungi amaran moral yang mendalam tentang bahaya nafsu, kepentingan menghormati wanita, dan akibat daripada perbuatan kejam. Ia juga mengajarkan kita untuk sentiasa berwaspada di tempat sunyi, terutama di malam hari, dan untuk sentiasa berserah kepada Tuhan. Legenda seperti Pontianak ini terus diwarisi, bukan untuk menakutkan semata, tetapi untuk menyemai rasa hormat terhadap alam gaib dan untuk mengingatkan kita tentang pentingnya menjalani kehidupan dengan penuh kebaikan dan berhati-hati. Kisah-kisah ini membentuk sebahagian daripada fabrik budaya kita, sebuah peringatan bahawa di setiap sudut kehidupan ada misteri yang menunggu untuk dirungkai. Setiap hari, alam semesta ini membisikkan pelbagai petanda dan isyarat yang jika kita peka, mampu membimbing kita. Pada 21 Oktober ini, mari kita teliti beberapa
tanda-tanda takdir yang dipercayai oleh orang lama. Pada hari ini, nama-nama yang membawa makna kebaikan dan keberkatan dipercayai mendapat limpahan rahmat. Dalam budaya Melayu, setiap nama sering dikaitkan dengan sifat-sifat mulia dan doa. Bagi mereka yang membawa nama-nama seperti Zainab, yang bermaksud pohon yang cantik dan wangi, dipercayai memiliki kepribadian yang anggun, penyayang, dan membawa keharuman budi pekerti dalam kehidupan. Mereka cenderung menjadi individu yang sabar, tenang, dan memiliki kekuatan dalam menghadapi ujian. Muhammad, nama yang paling mulia, membawa makna yang terpuji. Dan individu dengan nama ini seringkali dikaitkan dengan sifat-sifat kepimpinan, keadilan, dan keberanian. Mereka adalah insan yang inspiratif, mampu membimbing orang lain ke arah kebaikan. Fatima, yang menjauhi kejahatan, adalah nama yang melambangkan kesucian, ketakwaan, dan kasih sayang. Individu yang bernama Fatima dipercayai membawa keberkatan dan keharmonian dalam keluarga dan masyarakat. Memiliki nama-nama yang baik adalah doa, dan menjaga nama baik adalah amanah. Tradisi dan ritual penting pada 21 Oktober. Walaupun tiada upacara khusus yang diiktiraf secara meluas untuk 21 Oktober, masyarakat Melayu tetap mengamalkan pelbagai tradisi dan ritual yang berlandaskan ajaran agama dan kepercayaan nenek moyang untuk mencari keberkatan dan perlindungan. Ini adalah hari yang baik untuk menguatkan amalan-amalan positif. 1. Melakukan doa, selamat, dan kesyukuran. Tujuan: memohon keselamatan diri, keluarga, rumah tangga, dan rezeki daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta menzahirkan kesyukuran atas segala nikmat. Ini juga dipercayai dapat menolak bala dan gangguan makhluk halus. Apa yang diperlukan? Air bersih dalam bekas. Bahan-bahan makanan seperti pulut kuning, nasi lemak, kuih muih tradisional, atau apa-apa juadah yang sesuai untuk dijamu setelah doa. Pai tu fau pe sebaiknya dilakukan selepas solat maghrib atau isyak. Why? Rendang, hidangan daging yang dimasak perlahan dengan santan dan rempah ratus ini melambangkan kesabaran, kebersamaan, dan kecekalan. Proses memasaknya yang memakan masa mengajarkan kita tentang nilai ketekunan. Rendang seringkali menjadi pelengkap kepada nasi kunyit dalam majelis penting. Kuih muih tradisional. Kuih muih seperti seri muka, pulut tai-tai, atau kari pap adalah lambang kemanisan dan kegembiraan. Menghidangkan kuih muih ini adalah cara untuk berkongsi kegembiraan dan mengeratkan ikatan silaturahim. Setiap kuih mempunyai kisahnya sendiri, membawa nostalgia dan rasa sayang. Menyediakan dan berkongsi hidangan-hidangan ini pada 21 Oktober adalah cara untuk meneruskan tradisi, mensyukuri rezeki, dan memohon keberkatan dalam setiap aspek kehidupan. Pantang larang utama pada 21 Oktober, jangan sekali-kali melakukan ini. Pantang larang adalah pagar kehidupan, dibina oleh nenek moyang kita untuk melindungi kita daripada kejahatan, kesialan, dan untuk menjaga adab. Melanggar pantang larang ini dipercayai boleh membawa akibat buruk yang kadang-kadang tidak disangka-sangka. Pada 21 Oktober ini, berhati-hatilah dengan amalan-amalan berikut. 1. Membuang air panas ke tanah atau lubang tanpa berzikir. Sebab mistik dipercayai bahawa di dalam tanah atau lubang-lubang tersembunyi terdapat perkampungan makhluk halus, jin. Membuang air panas secara tiba-tiba tanpa mengucapkan Bismillah
atau Assalamualaikum boleh menyebabkan mereka terkena tempias atau cedera. Lantas mereka akan membalas dendam dengan mengganggu penghuni rumah, menyebabkan sakit misteri, demam panas, atau gangguan emosi. Akibat boleh mengundang bala, sakit misteri yang sukar diubati, atau gangguan makhluk halus yang berpanjangan dalam rumah tangga. 2. Menyapu rumah pada waktu maghrib atau malam hari. Ia dianggap sebagai perbuatan yang melawan takdir alam. Ada juga yang mengatakan ia akan menyebabkan rumah menjadi sempit rezeki. Akibat boleh mendatangkan nasib malang, kesukaran rezeki, atau mewujudkan suasana tidak selesa dalam rumah tangga. 9. Membiarkan pinggan, mangkuk tidak dicuci semalaman sebab mistik, pinggan mangkuk yang kotor dan sisa makanan yang terbiar semalaman dipercayai akan menjadi tempat pesta bagi makhluk halus dan jin. Mereka akan menjilat sisa-sisa makanan dan meninggalkan baki yang boleh menyebabkan rezeki penghuni rumah menjadi sempit atau ahli keluarga sering jatuh sakit tanpa sebab. Kebersihan adalah separuh daripada iman. Akibat boleh menyebabkan rezeki sempit, kesihatan terganggu, atau rumah terasa kotor dan tidak tenteram. 10. Bersiul pada waktu malam. Sebab mistik, bersiul di waktu malam dipercayai dapat memanggil makhluk halus yang berkeliaran, terutamanya hantu atau jin yang nakal. Bunyi siulan itu dikatakan menarik perhatian mereka, dan mereka akan datang mengganggu, menyebabkan bulu roma meremang atau bunyi-bunyian aneh di sekitar rumah. Ia juga dianggap sebagai perbuatan yang tidak beradab dan mengganggu ketenteraman malam. Akibat boleh mengundang gangguan makhluk halus, menyebabkan perasaan seram dan tidak selesa, atau membawa nasib malang yang tidak dijangka. Demikianlah, sahabat-sahabat sekalian, lembaran kisah dan peringatan untuk tanggal 21 Oktober. Semoga setiap perkataan yang terungkap ini membawa manfaat dan menjadi panduan buat kita semua. Sentiasalah berwaspada, hormati adat, dan yang paling penting, kuatkan iman serta tawakal kepada Tuhan yang Maha Esa. Ingatlah, tradisi dan kepercayaan ini adalah cerminan kebijaksanaan nenek moyang kita. Sebuah warisan yang membentuk jati diri kita. Ursula och hennes 11 000 jungfruföljeslagare mötte ett fruktansvärt öde. En efter en slaktades de brutalt. Ursula själv, som var deras ledare och inspiratör, erbjöds av hunnernas kung att bli hans hustru i utbyte mot sitt liv. Men hon vägrade resolut, trogen sitt löfte till Gud. Rasande över hennes vägran sköt kungen henne med en pil, och hon föll död ner, sista bland sina följeslagare. Legenden berättar att efter massakern skyddade en legion av himmelska änglar de dödas kroppar från vidare vanhelgande. Mirakel och helanden rapporterades snart vid platsen för deras martyrskap, och Köln blev en viktig pilgrimsort. Även om historiker idag menar att siffran 11 000 sannolikt är en felöversättning från 11 martyrer, 11M, där M stod för martyres, inte för 1000, så har denna storslagna berättelse om trofasthet, mod och det gudomliga skyddet levt kvar och inspirerat generationer. Ursulas liv och död är en påminnelse om att även i de mörkaste tider kan den starkaste tron och beslutsamheten lysa upp vägen. 21 oktober, tecken på ödet. Denna dag, genomsyrad av både helgonets helighet och höstens gamla makter, erbjuder unika möjligheter att tyda ödet. Folkliga, omen och vassel. Om löven sitter kvar på träden. Om majoriteten av löven ännu inte har fallit den 24 oktober sägs det vara ett tecken på att vintern kommer att bli mild och sen. Naturen håller fast
vid värmen. Och det kommer att dröja innan snön täcker marken. Å andra sidan, om träden är nästan kala, förbered er på en tidig och sträng vinter. Tung dimma på morgonen. En tjock och ihållande dimma som ligger tungt över landskapet på Ursulas dag varslar om en mycket hård och lång vinter. Dimman döljer framtiden, men i detta fall symboliserar den kylan som väntar. Första frosten. Om den första riktiga markfrosten inträffar just den 20 oktober sägs det att vintern kommer att vara ovanligt lång. Livet kan presentera dem med utmaningar som testar deras tro och mod, men de är alltid utrustade för att möta dem och gå stärkta ur dem, ledda av en osynlig hand. Namnsdagsbarnen Ursula och Ulla. Denna dag firar vi Ursula och Ulla. Ursula, som vi just har utforskat, står för mod, vishet och en trofasthet som övervinner döden. Att bära namnet Ursula är att förbinda sig med en stark, nästan helig, beskyddande kraft. Ulla, en mjukare men inte mindre motståndskraftig form av namnet, bär med sig en liknande aura av lugn styrka och pålitlighet. Ett grattis till alla Ursula och Ulla där ute må ni inspireras av namnets djupa betydelse. Traditioner och ritualer. Vad man ska göra den 21 oktober. Nu när vi känner till dagen och dess andliga betydelse, låt oss dyka ner i de handlingar som enligt folktron kan vägleda oss, skydda oss och föra lycka till våra liv på Ursulas dag. Detta är inga tomma gester utan djupt rotade traditioner som förbinder oss med våra förfäder och naturens cykler. 1. Skydda hemmet inför vinterns ankomst. Syfte. Denna ritual är designad för att rena ditt hem från negativ energi, avvärja sjukdom och onda andar inför vinterns mörker och säkerställa värme och trygghet för de som bor där. Det är en symbolisk förberedelse för den kalla, utmanande tiden. Vad du behöver. Enbärskvistar, helst färska, men torkade går också bra. Grovt salt. Några gamla järnföremål, till exempel spikar, nycklar eller en liten järnbit. Hur man utför det. Börja med att svepa golven i husets alla rum med enbärskvistarna. Tänk dig att varje svep renar luften och driver ut allt oönskat. Efteråt, strö en fin linje av grovt salt vid alla trösklar och fönsterbrädor, både på in- och utsidan, om möjligt. Saltet är en kraftfull renare och skyddare. Till sist, placera de gamla järnföremålen vid fönster och dörrar. Järn har länge ansetts ha skyddande egenskaper mot onda makter, finansiella förbud, för att säkra ditt välstånd. Räkna inte pengar öppet. Undvik att sitta och räkna stora summor pengar på ett synligt sätt. Det sägs att det lockar till sig avund från onda ögon och kan skrämma bort framtida rikedom. Det kan även, enligt gamla tron, göra dig till ett mål för tjuvar eller oväntade finansiella förluster. Håll dina ekonomiska angelägenheter diskreta idag. Påbörja inga nya affärsprojekt. Denna dag är inte gynnsam för att starta nya affärsprojekt, investeringar eller större finansiella åtaganden. Sådana initiativ sägs vara dömda att misslyckas, möta oväntade hinder eller leda till förluster. Skjut upp viktiga ekonomiska beslut till en annan dag. 3. Sociala förbud för att bevara harmoni. Skvallra eller gräla inte. Den 21 oktober är en dag då energin är känslig. Att ägna sig åt skvaller eller högljudda gräl drar till sig negativitet och kan locka in oenighet och disharmoni i ditt hem och dina relationer. Håll freden och välj dina ord med omsorg för att undvika långvariga konflikter. Påbörja inga nya resor utan välsignelse. Om du måste resa,
gör det med eftertanke. Att påbörja en ny, längre resa idag utan att först ha bett om skydd och välsignelse kan göra att resan blir fylld av faror, förseningar eller att du inte når ditt mål. Om möjligt, undvik att påbörja nya resor idag. Klipp inte hår eller naglar. Enligt folktron är att klippa hår eller naglar på denna dag som att klippa av sin egen livskraft, sin tur och sina framtida möjligheter. Det kan också leda till sjukdom eller att ens energi dräneras. Låt saxen vila och bevara din fulla vitalitet. Så där har ni det, en djupdykning i den 21 oktober, Ursulas dag. En dag då det förflutna möter nutiden, då helighet och folktro vävs samman till en rik tapet av mening. Må ni använda denna kunskap med visdom och respekt. En gang var han så nær døden og faste, at han hallucinerede, og bare ved Guds indgriben overlevede han. Men han gav aldrig op. Hans tro var urokkelig. Etter hvert begyndte folk at høre om denne eremitten, som trodser ørkenens fare og åndeverdenens angreb. De kom til ham, syge og besat fra alle kanter. Og Hilarion, som selv havde kæmpet så hardt, udførte mirakler. Blinde fik synet tilbage, lamme kunne gå, og de besatte blev befriet fra sine plager. Hans ry spredte sig vidt og bredt. En af de mest bemærkelsesværdige fortællingene handler om en barnefødsel. En kvinde, som i mange år havde været ufrugtbar, kom til Hilarion og tryklede om en arving. Hilarion, som var kendt for at være svært ydmyg og ikke søge berømmelse, bad hende dra hjem og have tro. Efter kort tid fødte hun en søn. Slikke mirakler blev hans kendetegn. Han tæmmede vilde dyr, som engang en vild kamel, som herjede landsbyene, blev rolig ved hans berøring. Han spåede fremtiden og kunne se hændelser, som skjede langt borte. Men med berømmelsen kom også en uønsket opmærksomhed. Folk flokkede se rundt ham, bygde celler i nærheden af hans hule, og snart var ørkenen fyldt med discipler. Hilarion, som elskede ensomhed overalt, flygtede. Han rejste fra sted til sted. Egypt, Sicilia, Dalmatia, Kypros, altid søgende efter fred og stilhed. Men hans ry fulgte ham som en skygge. Selv på Kypros, hvor han til slut bosatte sig i en afsidesliggende dal, udførte han mirakler. En fortælling siger, at han engang gik på vandet for at redde en forlisende båt. Hans liv var et vidnesbyrd om en enorm åndelig styrke, en ubøjelig vilje og en dyb forbindelse til det guddommelige. Hilarion, den store asketen, døde rundt år 370. Hans levninger blev senere flyttet tilbage til hans oprindelige ørkenkloster. Deres skæbne er ofte at være en brobygger mellem det synlige og det usynlige, og deres liv et eksempel på dyb forståelse. Navnedager. I ældre kalendere og enkelte traditioner knyttes denne dagen til specifikke navn. Den 21. oktober er dagen for Ursula og Ulla. Ursula. Et vakkert navn med latinsk oprindelse, som betyder liten bjørn. Ursula var navnet på en legendarisk kristen jomfru og martyr, og hendes historie er fyldt med mod og renhed. De, som bærer navnet Ursula, siges at være stærke, beskyttende og have en urokkelig tro på sine værdier. De er ofte ledere med en naturlig autoritet og en evne til at inspirere andre. De værdsætter loyalitet og ærlighed, og deres indre styrke er en kilde til stabilitet for de rundt dem. Traditioner og ritualer. Hvad man bør gøre. Nøkkelblok. På skyggenes dag er det afgørende at handle med respekt for de gamle skikkene. Ved at følge disse ritualerne kan du tiltrække dig beskyttelse, velstand og klarhed i den kommende mørketiden. Deres formål er at væve dig ind i naturens og åndeverdenens harmoniske rytmer. N. Rituel rensning og beskyttelse af hjemmet. Mål.
og rense hjemmet for negativ energi, beskytte mod sygdom og onde ånder, og invitere ind fred og tryghed for vinteren. Dette ritualet trækker på Hilarions evne til at bekæmpe dæmoner og sygdom og forankre en følelse af hellig rum. Hvad trængs? En liten kvist af ejner eller gran. Disse træerne er kendt for sine beskyttende egenskaber i nordisk folketro. Deres harpiks og nåler renser luften og ånden. Et hvidt, stearin lys. Symbol på renhed og lys, som fordriver mørket. En klybe, grovt salt for rensing. Kendt fra ældgamle tider som en beskytter mod det onde. En bolle med rent kildevand eller rendende vand. Symbolet på liv og renselse. Når og hvordan udfører? Ved skumring, når solen går ned, og skyggene begynder at danse. Når sløret mellem verdener er tyndest, fugtighed mellem lagene. Hvis det er mye fugtighed mellem lyklagene, kan det tyde på en vådt vinter med mye nedbør, men kanskje ikke så bitende kulde. Væsken holder på varmen. Hvad du skal gøre etterpå. Brug lykken i matlagingen umiddelbart efter spådommen. Dette symboliserer, at du integrerer kundskaben fra spådommen i dit daglige liv og forbereder dig praktisk, i stedet for bare at observere. 4. Kulinariske traditioner på skyggenes dag. Mat er ikke bare næring. Det er en fejring af livet og et bånd til fortiden. En måde at hedder både kroppen og ånden. På denne dagen var det tradition at spise varme, næringsrige måltider, som forberedte kroppen og sjælen på kulden og mørket. Fårikål, Norges nationalret, en solid lammegryde med kål, er perfekt for en kølig oktoberdag. Lammet symboliserer styrke og udholdenhed, og kålen, som tåler frost, repræsenterer modstandsdygtighed. Det er en ret, som varmer helt ind i sjælen og samler familien. Grøt med smørøje. Risgrøt eller bygrynsgrøt med et stort smørøje i midten. Sukker og kanel var en vanlig og svært vigtig ret. Ikke bare gav det energi og mæthed, men det var også vanligt at sætte ud en liten portion grøt til gårdens nisser eller husvætter for at sikre god stemning og beskyttelse for husdyrene og gården gennem vinteren. Dette var en tak for deres usynlige hjælp og en pagt om sameksistens. Rotfrugter og konserveret kød. Grytteretter med sæsonens rotfrugter, som kålrot, gulrøtter og poteter, ofte med saltet eller tørket kød, var essentielle. Disse måltidene var et vidnesbyrd om en vellykket høst og en forberedelse på magre tider. De repræsenterer overlevelse og taknemmelighed for jordens gaver. Æbler og krydderkage. Ofte blev det bagt en enkel kage med høstens sidste æbler, krydret med kanel og nellik. Ikke jagt eller fisk overdrevent. Mystisk årsak. Dette er en tid for at respektere naturens cykluser og ikke tage mere end nødvendigt. Overdreven jagt eller fiske på denne dagen er sat på som en hån mod naturens ånder og skabninger. Det handler om balance og taknemmelighed for ærvar, naturen giver, og at vise mådehold er afgørende. Konsekvenser. Du risikerer dårlig fangst og jagtlykke i fremtiden, og du kan trække vreden fra naturens ånder over dig, noget som kan manifestere sig som uheld eller tab af ressourcer, når du trænger dem som mest. 7. Ikke lad matofre til ånder stå indendørs. Mystisk årsak. Selv om det var vanligt at give offer til ånder, var det på denne dag vigtigt at skille mellem husets ånder og de mere omvandrende sjælene. Og lægge ud matofre indendørs, for alle ånder kunne invitere uvelkomne eller restløse sjæler ind i hjemmet dit, specielt når sløret er tyndt. Husets nisser fik sin grøt, men generelle offer skulle helst placeres utendørs
ved dørstokken for at undgå uønsket besøg. Konsekvenser. Dette kan føre til urolige nætter, rare hændelser i huset og dårlige drømmer, da du inviterer fremmede energier ind i dit private rum og forstyrrer husfreden. 8. Ikke vandre alene i fjerne skover eller øde steder. Etter skumring. Mystisk årsak. Som tidligere nævnt er sløret mellem verdener tyndere. Etter mørkets frembrud er det lettere at møde på malende ånder, skogsvæsener eller andre uforklarlige fænomener, som kan vilde dig vondt. Ens ensomhed gør dig sårbar, og du kan miste dig selv, ikke bare fysisk, men også åndelig. Konsekvenser. Du risikerer at gå dig vild, opleve overnaturlige og skræmmende møder, eller til og med blive udsat for åndelige angreb, som kan påvirke din mentale og fysiske helse, og efterlade dig med en dyb følelse af ubehag. 9. Ikke ignore tiggere eller de, som er i nød. En